Välkommen till en ny vlogg. Oj, en ögonfrans mitt på kinden, såg jag. Jag har pratat med hon som gör mina ögonfransar och hon ska offra sig för dem nästa vecka. Jag ser hemskt ut nu. Det är så olika från gång till gång hur länge de håller liksom. Beroende på vart man är liksom, sin hårtapparcykel eller vad man ska säga. Den här gången så, alltså är det 2 veckor sedan jag gjorde dem, tror jag. Ja, de sitter ju fortfarande där om man säger så, men det är ju, ja, det börjar bli lite halvspretigt i raden om man säger så. Jag håller på att bara borsta igenom håret, sätta upp en knut på huvudet och sen pratade jag i förra vloggen så skulle jag, alltså det här, jag har fyra såna här korgar uppe på hyllan. Jag har sorterat upp det och gjort det väldigt fint. Men så går det någon dag. Då är det som pow. Eller det är liksom bara säger. Ja, jag vet inte vad det säger ens. Det hinner inte ens säga något. Så är det kaos. Men jag sätter på det och går bort till tvättstugan. Jag skulle ju plocka bort grejer där. Förra vloggen var det väl. Tror ni jag fick bort dem? Nej. Men det är ordning och reda. Så att... egentligen är det bara att bära bort grejerna. Jag ska komma ut ur dörren här. Vi har ju faktiskt, eller nu ska jag inte dra in någon annan i min ordning här. Jag ska ta åt mig äran helt själv. Nej, men vi har ju väldigt ordning här. Det står liksom, det står bebis, det står salver, solkrämar, jampstrumpor. Hur många fler har jampstrumplåda hemma? Räck upp en hand. Alltså vi har ju köpt jampstrumpor, alltså vi har sparat dem och så brukar vara med som i husvagnen. För när man nu är på semester så är det ju himla smidigt att bara ta fram sin jampstrumplåda och ta fram till barnen. Istället för att köpa nya strumpor varje gång. Tips. Ja, nej, men vi har trasor, vi har... det där heter glödlampor. Ja, men ni fattar, det är ganska uppstrukturerat vad vi har för någonting. Så egentligen är det ju bara att ta ner dem här och bära ut dem. Så att... det ska jag inte behöva ta resten av dagen. Ja, jag vet. Hyllan. Vi tänkte oss inte för när vi satte upp de här konsolerna. Vi satte dem i hörnerna för att de skulle ta så liten plats som möjligt. Tänkte inte på att det blir tungt på mitten. Men ja. Den än så länge håller den uppe. Någon dag lär den väl rasa kanske. Den var otur. Men ja. Jag ska ta tag i det här. Kaoset. Alltså det var inget kaos förrän igår. När någon har tömt torktumlaren utan att vika den. Det är inte jag. Jag ska ta tag i det här lite snabbt. Och sen så börjar vi bära ut grejer. Tänkte jag skulle flika in och visa våra barns nya badkläder. Fick hem från Lindex igår. Baddräkt till Signe och likadana badbyxor till killarna. Årets nya badkläder. Jag trodde att de kunde ha förra årets badkläder. Kunde de inte. Så att de är nu sålda och nya är införskaffade. Frågan har kommit upp från några. Varför vi inte bara skänker bort alla kläder som vi säljer på säljliven. Och ja... Anledningen är väl egentligen att vi har fått ett flow på det hela. Vi säljer barnkläder som är för små och köper nya för pengarna. Och så får man liksom en rullians på det där. Att skänka bort typ skalkläder för, som har kostat oss typ 12 000 att köpa känns ju lite sådär faktiskt. Och skänker ju bort saken och lägger typ i Röda Korset eller Kupan eller någonting. Om alla skulle göra så, då kan ju heller ingen... i Sverige köpa begagnade kläder. Så att jag tänker att ja, vi skänker bort en del, men riktiga kläder om man säger, de säljer vi vidare och får runt flowet i barnkläders utgifterna om man säger. Ja, ni fattar. Nu ska jag fortsätta vika klart det här så att det blir färdigt. Ge mig 3 minuter så det är färdigt. En gång för alla. Nej, en gång för just nu. Kanske. Det
typ helt svettig. Håller på och ta bort saker, jag har inte filmat. Men jag har gjort ordning en hylla där uppe för Elda Alexander, där de ska ha sitt tvättmedel och sånt, för de ska ju tvätta här nere. Sen fylla på en hylla där de ska hyra där, allt som vi inte vill ha. Då får de ta det eller så får de slänga det, har jag skrivit till henne. Sen det som är kvar här nu, det är ju barnens kläder, och de ska ut därifrån. Här är hyllor, eller alltså det som vi troligtvis stoppar in i husvagnen. Det där får vara kvar en stund till, sen bär vi ut det. Här är högen som ska ut till garaget. Och här... alltså Isabelle håller på med sånt här naglar och sånt, så nu... jag tror ju själv att jag ska hålla på med det, men det gör jag ju inte, så att... jag ska höra om hon vill ha det. Men kläderna flyger kvar en stund till, vi ska ändå... alltså det är någon vecka kvar, så att... kläder kommer vi behöva. Jag har tvättat... de där vill jag gärna spara, det såhär... det kommer jag ihåg liksom att de här sängkläderna hade Nils och Signe i sin säng när vi kom hem från BB. De här har Elda Alexander använt. Den här hade Birk när vi kom hem från BB. Ja, ni fattar. Det är lite så här nostalgi minnen. Så att det ska jag lägga ut också att i en sparalåda. Men det där ska ut. Det här måste vi ha inne. Jag känner att eftersom vi ska till Norge innan så vill jag inte fylla husvagnen med för mycket grejer när vi ska dit. Utan det är lite så här, vi måste vänta tills vi var det där. Det stör lite i min planering, men ja, så är det. Norge ligger emellan, så att det, vi får liksom en så här liten depå som vi väntar med tills vi kommer från Norge och packat ut de grejerna. Men det ska nog bli bra till slut. Jag ska fortsätta och köra på Erik. Är här någonstans, han håller på dammsög där och han på sig i cigarraffären då, så att idag köttar vi på liksom överallt, vi är helt svettig, ja. Men vi återkommer när jag har fått någon ordning på röran som jag ska öka till. Bädda över sängen är inte lätt. Jag har stoppat in överkastet i tvättmaskinen för jag tänker att ja, vi tvättar upp det och så lägger vi bort det helt enkelt. Ska kolla den här fluffiga grejen om den ska gå att tvätta. 40 grader. Då tvättar vi den här också. Alltså... de saker vi inte ska ha, de saker ska läggas undan, känns ändå som fräschast att tvätta upp innan man lägger bort det så att det är rent när man tar fram det. Sen får man ju se då, när man tar fram det, om man behöver tvätta det igen, på hur länge det lägger. Men då är det i alla fall skönt att veta att det var rent när man har bort det. Jag vet inte vad jag ska göra riktigt, jag känner mig stressad. Alltså så stressad så att jag inte vet vad jag ska göra, då blir ingenting gjort. Typ så känns det. Att man bara går runt i cirklar och... alltså det här... vi har ju leksaker här, vi har leksaker uppe i Nils rum, Signes rum och i Birks rum som ni vet. Det är ju också en sån här fundering som är hur man ska liksom... hur man ska göra med det här. Vi ska flytta sängar också. Isabels säng ska in i Signes rum och Signes säng ska in i Isabels rum. Nej, Signes säng ska in i Birks rum och Birks och Nils säng ska säljas. Det är såna växasängar och alltså vi har väl aldrig varit riktigt kompis med växasängar, så att nu sa vi att nej, nu säljer vi dem för att det är inte, nej, vi ska köpa riktiga sängar den dagen man ska ha en säng. Det är, jag vet inte. De är hårda, de är små och nej, inget för oss. Jag ska försöka fixa något med min frisyr igen. Jag ska gå bort på cigarraffären sen, men jag ska försöka ta fram någonting. Erik är ute och kollar på den där jäkla solcellen, jag blir nervös över den. Att den, jag vet inte hur vi ska få till det riktigt, men jag sa det att, eller nu var jag nervös när han började snacka om den, så bara, kan vi inte bara vänta lite grann? Du vet så här, när man inte har börjat med någonting som jag sa tidigare så finns det ingen chans att det är fel heller. Men vi måste köpa någonting att sätta fast den med, och det ska fundera på vad som är bäst. Jag vet att någon har köpt något sånt där
vet, så här, tublim. Men det var ju ett speciellt då, som fäster där uppe och håller sig kvar. Och vattenbeständigt då, ja ni fattar. Vi går upp för trappan. Oj. Här håller vi på med lite bestyr redan. Det är liksom utdraget för att det ska rensas och fixas. Här vet ni också att jag städade. Det syns inte riktigt nu då. Men den här sängen ska alltså säljas. Det är Birks. Den ska säljas. De här två byråerna, de ska dit ut. Och in här ska en 120 säng. Är ni med? På rockaden. Och in här på Isabels rum ska också en 120 säng in. Ja. Oj. Här var det tvätt. Ja. Så att så ser det ut just nu i rockaden av grejer. Tvätten. Den hade jag uppskattat om den var nere när man tvättar, men jag vet inte, jag kanske kan ha fel. Alltså jag är så himla nöjd i det här köket. Alltså som skillnad mot vad det var innan. Nu ska vi säkert bara se ett tyg som hänger för där så man slipper se. Ser det där? Öppnar upp det för lite luft i. Jag vet inte, jag fattar ju att ungdomarna vill ha sina dörrar stängda för det är deras rum och hittills. Samtidigt så det blir så himla, när alla sina dörrar stängda så blir det så himla, alltså stängt. Det är liksom ingen luft som cirkulerar i huset, känns som, när alla stänger alla dörrar hela tiden. Men så är det. Jag har gjort i ordning en påse här. I den påsen tänker jag att allt Lego ska ligga. Eftersom Legolådan är urvuxen sen långt tillbaka i tiden. Så jag kanske ska börja med att lägga dit det som jag hittar. Jag vet hur det är han med filtarna. Han som behöver 4 filtar minst över sig för att kunna gå längre och sova på kvällen. Inte för att det är kallt utan mer för att han tycker det är mysigt. Och han vill som sagt inte ha täcke, absolut inte täcke. Då blir han arg. Så nu tänker jag att nu är vi bort. Vi har ett spjälsingstäcke till han, men nu är jag borta. Har han inte väl haft ett täcke på 3 år då. Så det här är ju inte. Vill ni ha det nu heller? Tänker jag. Men sist vi slättade sängen så vart inte hela tyget på. Så tänkte jag skulle fixa det. Alltså den här kissskyddet är det från Ikea, så här som man drar på hela madrassen. Så att man har något löst som åker runt och inte ligger där det ska. Den där täcker liksom hela och så är det så här, ja men det är andras liksom. Det är inte bara plastat. Alltså vi har köpt sådana till stora sängar sådana, och de är inte alls lika trevliga att ligga på. Vi har sånt i våran säng också nu när barnen ligger där, någon har spytt och någon har kissat och någon, ja, ni fattar. Men jag upplever att i våran säng blir vi ju helt svettig av att ligga på det där, för att det är som, ja men det andas ju inte alls, utan är helt, kanske byta den, plast bara, vilket har gjort att vi har först ett plastat och sen har vi köpt ytterligare ett som vi lägger uppe på för att inte behöva tjäna plasten, för plötsligt har vi byggt upp liksom en sån här. Precis som Pärten
säng. Jag såg hämta ett nytt lakan till, sängen. Tures älskade orm, den kan man inte vara utan, då gnörna han. Ormen? Ormen då? Ja, jo, vänta. Så jag fixar ormen. Det här är egentligen när man är mindre för att liksom att det blir mysigt. Men han har ju ingen kudde, det vill han inte ha, så vill han inte ha täcke. Så han sänger ju ganska omysig, så att ormen gör väl kanske att han känner att det, ja, det blir lite gåsigt sådär. Orm och, hur heter det, filt. Så sover han gott. Standardsak nu tror jag. Just nu är jag i husvagnen igen. Ska småfixa lite här inne. Bland annat sätta fast tvn. Men man får göra det själv. Men ja. Kanske. Men. Jag ska sitta i rätt linje här. Vi ska ju ha den här. På den här platsen har vi tänkt oss. Inte ha något fäste på väggen. Ska limma fast den med några speciella tejp som sitter stenhårt på varje ben där. Sen har jag ett karboband där jag tyckte skulle linda så här. Så att den sitter fast. Det är bra. Och spänna något band här. Hur det ska gå till, men jag ska gå runt här sen ner här. Så att den sitter stadigt så här också. När man kör den. Vi vill inte att den ska flyga iväg. Men det sätter vi fast den riktigt så kommer den inte göra det. Här har vi den här superlimmet. Den här supertejpen. Gorillatejp heter den. Så. Nu har jag klistrat på de här... Gorillatejpen heter det. Den ska vara rätt stark. Men både på dubbelhäften är det. Den har vi satt fast tavlan till exempel. Sitter som den ska nu. Nu ska jag testa den här. Funkar lika bra. Jag vet inte. Undrar om jag skulle ta bort gummigrejerna här. Det blir bättre. Jag tror det. TV:n. Väger inte så mycket. Ska vi se här. Kommer det bli bra. Det var inte lättast det där. Nu har vi lossat de här. Plastbitarna här. Ska vi se. Nu är det ett försök. Den där. Sitter i alla fall där. Så. Kör vi. Reflex. Hållbar band. Där sitter fast där.
Jag sätter fast tejp här på varje ben här. Sitter rätt stadigt nu. Bara så här. Och sen ska det vara ett snöre här. Eller en band. Istoppar här. I här. Så den sitter ännu mer stadigare. Det ska jag leta efter något bra. Man kan ha. Den här är inte så himla snygg. Den ser säkert funkat. Men ja, vi får kolla. Se vad vi har. Ska vi testa det här bandet? Vi gör det. Det är världens snyggaste band, men gör det. Vad gör det? Ja. Kanske inte syns så väl. Man sitter ju. Perfekt. Då kör vi på det här. Jag kan baka av den här. Vi har kommit hem från cigarraffären och jag har tömt ut paket. Så ska se vad jag hade köpt, tänkte jag säga. Se om jag kan ställa er här. Vi kommer få det här briljanta, eller briljanta, men den här grejen med att det är skolavslutning alldeles strax. Och hon måste informera sig, och. Så att, lite snabbt för att jag tänkte ställa hem grejer. Jag har beställt skjortor till killarna. Typ någon tunnare, ser som linne, skjorta. Hoppsan, skjuter du mig? Ja. Mörkblå byxor till det. Och sen köpte jag till dig någonting till mig själv. Någon typ av en penning. Jag måste kolla. Köpte jag. Det var det som var i den påsen. Just finkläder tycker jag att det är ganska bra att köpa på H&M. Det är bra priser och de använder liksom inte det här varje dag så mycket. Som med andra kläder vill jag inte betala jättemycket för det. Ja, alltså av erfarenhet så blir ofta finkläder hängande i garderoben mer än vad de används. Man kanske skulle bli duktigare att bara använda finkläder även till vardags, varför inte liksom? Det är torsdag kväll, eftermiddag, och vi har vår torsdagsstädning på gång. Godis idag. Godis? Men nu tror jag väl. Är det godis? Är det godisdag idag? Ja. Nähä. Nej, man får inte skjuta på någon, Birk. Jo. Nej. Nej, idag är det inte godisdag, men vi ska städa lite grann faktiskt. Kan du städa ditt rum, tror du? Nej. Där är det ganska stökigt. Jag var uppe dit tidigare dag och såg att det var ganska mycket grejer på ditt golv. Skulle du kunna plocka ihop det, tror du? Nej. Inte? Nej. Det hade varit himla trevligt i alla fall om du gjorde det. Ja, nej, men så vi ska försöka köra ett röj av. Av huset helt enkelt. Nu är det så här en torsdagsstädningsröj. Inte putsa utan mer röja. Redo? Där ska vi diska den. Nu ska vi diska den där. Ja, sen är du klar. Ja, ja, nej, men då är du ute. Du ska göra. Skämt. Nej, min morgon är... Nej, din morgon... Din morgonflaska? Ja, precis. Varje morgon startar jag med en kaffe dit. Har du gått in på kaffe nu? Ja, då tar man en kopp kaffe och så fyller man på med proteinpulver och vatten och så skakar man ner. Låter som du skulle haft is i den nästan. Nej, jag gillar att den är varm, ja, men den skulle funka som en iskaffe, absolut. Ja, jag dricker inte ens kaffe, men det lät som att det skulle vara någonting. Jag försöker ju liksom använda upp din protein. Ja, jag vet. Det här är godisdagen. Det är snällt. Det har varit ute och cyklat. Ja, var det kallt? Nej. Det är godisdagen. Vi ska röja av lite igen så syns det senare. Godnatt, min son.
kamrater, så jag vet inte. Far och mor, det är det är inte ord man heter i mitt huvud. Nej, vad är det? Jag vet inte. Jag tog tag i matlagningen till imorgon, ja. Lite så här bara, för att nu var det så här att någon hade plockat fram fisk, det tror jag var Linda, gissar på. Ja, det var det, och sen låg den på bänken, och sen hände inget med den här. Det blev inte middag, den idag i alla fall. På vår matsedel stod det fiskgratäng. Men miss i planeringen någonstans, så blev inte det gjort. Erik får ju hämta barnen med cykel och cykelvagn idag, och Linda kom till cigarraffären för att göra grejer där. Halv fem eller 24, då bara fråga Erik, middagen, hur ska den göras? Hej mor, välkommen. Ja, och då var det kanske inte läge att börja med fiskgratängen vid halv fem då. Så att det blev inte det. Nu gör jag klart den, så blir det fredagsmiddagen. Ja. Vem äter fiskgratäng till fredagsmiddag? Ja, ingen gör det. Ingen gör det. Nej. Men nu blir det så. Ja, vi ska få se här nu. Vad håller jag på med? Här våran. Vi hittade i frysen. Det här är alltså fisk från Norge som vi har fiskat för några år sedan. Så att jag är i läge att vända upp den innan baka till Norge igen. På med citronpeppar, lite purjolök. Jag har kokat potatis som jag ska göra en potatismos av. Och här har vi en sås bestående av en bechamelsås kryddad med fiskkrydda. Ja, och där står du och jobbar på. Förresten, ja. Vi kanske vill se fiskkryddan. Den här. Det är sådana man köper på marknaden. Ja, precis. Ifrån Falun är den här fiskkryddan. Så jag tar och lagar klart fredagsmiddagen medans du håller på att städas också. Erik skurade nyss golvet, så ser man direkt så här. Alltså det är så ovärt. Det är så ovärt. Jag ser ändå härifrån hur någon har gått över golvet och det är redan ett spår. Man ser det i solstrimman här borta. Dra ner persien. Ja. Ja, om vi hade haft några så. Det var lite avbrott i vloggandet, jag vet inte. Jag tappade tråden och batteriet tog slut och så började jag vet inte vad som hände här i köket. Fightas. Jag råkade ta på Linda med en disktrasa, fick själv över det. Jag råkade, sen vart lite bråk. Nej, på skoj. Kanske måste tillägga. Och då Linda, så fort man tar på henne, eller så här, när man gör, om man gör så här. Nu fick jag ett blåmärke, vad du vet. Det är så himla känsligt. Ja, men det är så. Ja. Det räcker med att liksom, om man får ju bråk och du tar i mig så här, då gör jag blåmärken på hela armen. Ja, blåmärken. Ja, exakt. Man kan lätt bli ditt sätt. Alltså, det känns som att hela underarmen är svullna nu. Ja. Ni hör ju. Och jag brukar skylla det här på henne nu för tiden. Jag vet inte om ni ser, men jag har fått någon prick här. Ser man det? Nej. Det men vart är det? Men där alltså, ja precis där, med röda prickar på armen. Det är skillnad för mig för att jag sitter bredvid henne i soffan på kvällen. Jag är ju pälsdjursallergiker brukar jag säga. Sitter bredvid Linda, men nej, nu har hon rört mig här på armen lite grann. Ja, men vad är egentligen då? Ja, och då har jag haft det här faktiskt några veckor. Ja. Och det är som att... Och så smörjde du med... Vi tänkte först att det kunde vara så här ringorm. Ja, eftersom vi har haft det i familjen. Ett fall av ringorm här för några veckor sedan. Men det hjälpte som inte så. Nej, ni hade ju samma behandling man säger. Ja, men det här ser inte ut som ringorm. Det här är ju som enskilda prickar. Nej, fast det var ju större för. Då, då kunde det ha varit det. Ja. Men ja, jag vet inte. Vet inte, någon som har tips på vad är detta för åkomma eller bör jag uppsöka läkare? Det vet man inte. Än så lever, länge lever ju så att det... Ja, ja, och det... Alltså, jag märker inte av det direkt. Det är bara när jag rör det igen och ja, ja, precis. Men kliar det här igen för att du har nuddat min arm. Nej, men så är det. Ni kan ju tipsa om ni har något att komma med.
barnen är under läggning, inte riktigt lagda än, hör man. Jag tror alla utom en. Mm, så att, ja, det är Nils som har lite problem att lägga sig ikväll. Men det ska vi också ordna. Fiskgratängerna här, det var två stycken. Står i ugnen, för jag tänker att jag kör klart dem nu så är de bara att värma imorgon. Gud, så smidigt, för imorgon har vi också alltså cigarraffären. Det som behöver göras och det är fredag och det är, jag vet inte, det är skönt om middagen är klar, tänker jag. Så det tänker du, ja. Ja, då behöver inte jag oroa mig för det i alla fall. Nej, det är mest du som oroar för maten, så det är jättebra. Ja, det är det. Nej, men så är det, nu gör vi härlig, vi kör ju by the way livesändning fredagkväll den här veckan. Det betyder att redan ikväll, när ni kollar på det här, så kan ni hänga med oss klockan 21.30. Det blev ändrade planer den här helgen eftersom vi inte ville konkurrera med Melodifestivalen eller Eurovision-finalen då, som är på lördagen. Så häng med oss ikväll 21.30 istället. För övrigt så önskar vi er en trevlig helg. Kom ihåg att tumma upp den här videon. Prenumerera på kanalen och så ses vi när vi råkas liksom. Så det kommer en ny vlogg på söndag igen. Hej då!